Jag tar med mig ett bra, förhoppningsvis samarbete med andra. Väldigt nyttigt att komma och träffa folk så här som man har varit i kontakt med på telefon och på mail. Och också att inte behöva uppfinna hjulet på nytt utan ta liksom goda idéer från andra och lära sig av andras misstag och lösningar. Ja, det är helt sant som Tanja säger, det är väldigt värdefullt att komma hit och träffa människor. Och det som jag just har funderat mycket kring är att hur liksom mångfacetterat fenomenet är och att man inte bara fokuserar på dem som är invandrare och som ska integreras, utan som vi just diskuterade, att det är också det mottagande samhället, majoriteten, som skulle behöva jobbas med.